Hej på er! Hörrni, nu är det dags för en vlogg igen. Ja, idag tog vi oss en busstur ut till Gästrike Hammarby till brorsan Henrik och Harry. Trevligt! Harry var väldigt intresserad av min actionkamera och det ska ni få se lite grann av i slutet på den här filmen. Efter vi hade varit där så hade jag tänkt att dra in till Sandviken och fixa lite i Latinalokalen, filma några nya akustiska videor. Men jag glömde ju kamerastativet hemma så att det blev ingenting sånt. Det blir ju förmodligen imorgon istället. Imorgon, det vill säga samma dag som ni får se det här. Och idag släppte också Småstadsliv sin EM-låt. Jag som är totalt nollställd i det här med sport. Jag har ingen aning om vilken idrott det handlar om, men jag tycker att ni kan hoppa in på deras kanal och kolla på EM-låten. Klart bästa EM-låten, säger jag bara. Faktiskt den första jag har hört från det här EM. Och fortfarande så vet jag ju inte vad det är EM i, men ärligt talat, nej, jag bryr mig faktiskt inte. Annars då? Ja, jag håller på och planerar Tips och Tricks på svenska, den nya kanalen som ska startas om ja, några veckor, månader, jag vet inte riktigt. Jag tänkte jag skulle starta den när jag har allt material klart. Eller, ja, det där med en YouTube-kanal, det är ju att den startar ju inte när man har allt material klart. Men jag vill nog få ihop en 8-10 filmer i alla fall innan jag drar igång kanalen. Hittills har jag inte filmat någon apps, så att det dröjer nog ett tag innan den där kanalen kommer igång. Jag har i alla fall skrivit en massa texter och planerar vad jag ska prata om. Och det blir filmer om allt möjligt inom webb, video, musik, ja, ungefär så. Nej, jag tror inte jag har så mycket mer att säga idag, så att vi rullar väl igång den där actionkamerafilmen som jag pratade om tidigare. Tack för mig!